allesammans, jag hoppas att ni mår jättebra idag, för det gör jag, tack. Idag, nej, jag vet inte riktigt hur likt det där var, men jag har alltid velat börja en video precis som Therese. Hur som helst, Therese är för mig som för många, många andra en stor förebild, motivation och inspirationskälla. Därför har jag valt att idag göra en, eller försöka ska jag säga, att försöka göra en simskopia av henne. Jag tyckte att det var jättesvårt, för att Therese har väldigt specifika drag som bara kan kategorisera nu, som bara är av henne, om man säger. Förstår ni vad jag menar? Så det är jättesvårt att återskapa henne, speciellt i ett sånt här program, för att hon är verkligen egen. Nu ska jag inte störa mer. Jag hoppas att ni har haft en superbra dag och att den fortsätter minst lika bra. Puss och kram!